Hej och välkomna till ett litet bonusklipp. Det här är livesändningen som vi riggade för i slutet av förra videon. Så det är SLC TV som gör det. Tycker ni om det här så lägger jag länken till deras kanal i beskrivningen. Så det är bara in och prenumerera så kan vi hitta på mer tok i framtiden. Men nu kommer videon. Håll till godo. Så, hej och välkomna till studion. Vi sitter här idag. Det är jag, Emily Skoghag. Det är Henrik Kamoriberg. Och det är Linus Brostedt. Välkomna. Kärt barn har många namn. Jaha, precis. Ja, tack. Det var ju spännande. Verkligen. Du har ju även en förkortning, eller hur? Ja, precis. Och den är inte helt rumsren. SVK. Ofta stor vit penis. Oj, ja. Men SVK. Men inte SVP alltså? Nej. Okej, ja, men då är jag med. Nej, vi kan gå igenom det där smeknamnet lite senare. Ja. När det blir frågestund på riktigt. Ja, ja. Nu är det bara förstadiet liksom. Absolut. Ja. Men du kan gärna få berätta lite för våra tittare här. Vem är du egentligen? Ja, vem är jag? Det är fan den svåraste frågan att svara på. För kärt barn har även mycket projekt igång. Vad började det med? Det började med att jag började med hojar. Körde motard, startade en hojgrupp som kallas för Super Retards. Som blev ganska stor i början utav 2010 där. 2007 startade vi, men 2010 så blev det mer action på. Men sen har jag växt upp och kan man inte tro, men lite har jag växt upp. Så du är 8-9 år nu eller? Ja, men precis. Ja. Så nu har jag lämnat det där, nu kör jag bara på ett annat sätt. Kör lite i gata fortfarande, men det är oftast på ett hjul. Kör lite shower och sånt där tillsammans med ungefär ett 30-tal andra killar som vi kallar för crewgruppen då. Så. Ja, och sen så har vi hört också att du driver ju en podcast, eller hur? Ja, precis. Den började som Super Retards podcast. Men eftersom jag kände att jag ville ha lite avstånd från det där. Jag kan inte riktigt stå för det vi gjorde när man var ung och dum. Så nu då skolade vi om den och sen har vi döpt den till Tappat som barn. Det är också väldigt talande för Super Retards. Och det står ju för Super Motard, fast du kör som ett retard. Super Retard, man byter bara på två bokstäver. Så det var lite finurligt tyckte jag. Klurigt. Så nu vill jag ju ha en podd med någon liknande namn. Som man ändå så här, man ser det, man ska fnissa lite och tänka att jag förstår vad du menar. Jag förstår vad det går ut på. Och det är ju absolut inte ett hån. Jag har fått lite sådana här frågor om man gör hån om människor som kanske inte fungerar 100% i ja, du förstår vad jag menar. Precis. Och det är absolut inte. För vi älskar alla typer av människor och det är fullt action hela tiden. Högt och lågt. Men du sa att du tog lite avstånd där från dumheter. Vi har ju scrollat igenom din Instagram bland annat. Ja. Bland annat har du berättat om hur du åkt Mulholland Drive i kalsonger. Ja, för fasiken. Jag blev överbjuden av Husqvarna när de lanserade sin nya hoj 701. Så då var vi första året var vi till Österrike och slaktade runt där. Skitkul, bara YouTube-kanaler. Och sen året efter, då ringde de igen. Bara, Linus, vi har en plats från Sverige. Vill du ha den? Jag bara, absolut, vart ska vi? Nej, vi ska till Kalifornien och köra hoj i 2 veckor. Och då sa vad tråkigt, jag kan inte. Nej, jag ställde in allting jag hade och sen så brassade vi iväg dit. Och The Snake är ju Mulholland Drive. Och där det är en jättekänd hojslinga. Så då tänkte jag och den här galna finnen som var med också. Han gillade att vara naken mycket. Så då tänkte jag så här, grabbar, eller Tony, kom hit. Vi måste ju hålla låda här nu. Så alla andra grabbar stod där uppe. Så vi kom, alltså kalsonger upprullade som string. Och den fotokurvan, det var ju jättebra. För det var ju fantastiskt mycket människor som tog bilder där. Och så han står på sadeln, vicklar ut arslet och sen drar han ner samtidigt som han åker. Så det finns jättefina bilder. Han monar ståendes på sadeln. En schysst reklamfilm för 701 då? Ja. Hur många lägen är det på 701? Det är oklart faktiskt. Okay. KTM kan jag, men inte Husqvarna. Inte 701. Nej, nej, okay. den kan jag inte. Nej, men då vet vi. Nej, men. Ja. Så då var det mycket hojar innan. Men nu har det blivit lite mer på 4 hjul. Och det är därför jag är här.
på Gelleråse motorbana, ja. Ja, precis. Och vad är det du gör här idag? Idag har vi kört lite bil. Vi har inom familjen, kan man säga, så har vi en Ford Fiesta med en Volvo 5a och en satans massa hästar för beräknat på storleken av bil. Så tanken var ju att den här skulle plockas hem, vi skulle köra den och sen skulle den säljas. Men sen så tyckte vi att det här var ju ganska roligt. Så, och sen var jag väl halvduktig på att köra. Utan det fanns ändå potential. Plus att min kära svärfar tyckte att det var bra att jag höll mig borta från två hjul. För han sa att det här är mycket säkrare, men jag vet inte fan om det är det. Så. Ja, vänta bara. Prova att sätta Fiestan i en buss så får du se vilket som är bäst. Ja, det ska man inte göra. Nej. Bussar är hårda, kroppar är mjuka. Ja, just det. Så att tipset från coachen är att tackla inte en buss. Nej, det är jättedumt. Jag testade det. Jag har provat att tackla marken. Jag förlorade den fighten. Ja, just det. Ja, det var ett år sedan drygt. Ja, det gör ont. Det är väldigt ont. Men jag har återställt idag. Det är bara huvudet kvar. Mm. Apropå inte klandra. Ja, precis. Ja. Men du har inte kört så mycket bil innan då. Så hur var det då att kliva in i en fullblodsserie som Time Attack är nu? Utan att ha särskilt mycket erfarenhet inom banracing? Alltså först och främst så... Det här är den första racebilen jag sitter i överhuvudtaget. Jag har inte suttit i någonting annat och absolut inte då kört någonting annat. Så jag har ingenting att jämföra med. Så jag kan ju bara den här bilen. Liksom. Och från att komma ny, kliva in i Unlimited, som då fanns ju inte ProMod första året vi körde. Från att vara helt rookie, vi visste ju knappt vad det gick ut på. Jag hade varit och sett Time Attack typ en gång innan. Liksom. Men... man blir väldigt väl omhändertagen i den här serien. Det är god stämning, alla hjälper till. Och ja, det är väldigt, väldigt, väldigt enkelt att komma in i gänget, om man säger. Så, och sen just att kliva in i den serien, alla stod och bara flina åt mig. Jag tänkte bara, jaha, du har inte kört förut. Nej. Och då ska du in och köra den där bilen. Nu ska du köra Unlimited och den bilen, som dessutom hade gått tidigare om man såg att den var rätt så svårkörd. Ja, Den är ju lite brutal, den här bilen. Ja, precis. Men vi ställde ner effekten lite. Och sen har vi anpassat den efter min körning. Men jag får ju frågor hela tiden av grabbarna som hjälper till och skruvar. Bara, ja, men hur kändes den nu då? Ja, bra, eller något? Ja. Bara, ja, men ska vi ändra det här? Vi kan prova. Alltså, jag vet ju inte. Liksom. Det är inte lätt att få feedback av en förare som inte riktigt har koll på vad han gör. Nej, precis. Och Noah, en kille, han håller på att skruva för ett STCC-stall. Så han ställer klurigare frågor än vad de andra grabbarna gör. Men, och du svarar så klurigt du kan. Ja. Jag pratar som att jag... så att det låter som att jag vet vad jag pratar om. Men han kan avslöja mig, men alla runt omkring, de bara, den där killen har koll. Det viktigaste är att hålla appearance av att man är duktig. Ja, absolut. Ja, men det är fake it till make it. Ja, och det är faktiskt viktigare än att ge honom precis den informationen som du har så han kan hjälpa dig. Ja. Det är sekundärt. Men det är skitbra att få feedback från dem. Och de är väldigt duktiga på att förklara och vad jag ska hålla utkik efter liksom, när jag kör. Och jag tror vi... en 8 har vi kört. En 8-1. Det är ju ändå liksom... det är ju ändå en respektabel men tid. Liksom. Ett gammalt mantra som finns när det gäller just den här typen av racing, det är att man behöver inte vara bäst på allt. Det finns en superegenskap man kan ha, och jag tror att du besitter den. Vad är det? Det är det att man ska vara duktig på att omge sig med rätt folk. Ja, ja, men, ja. Det känns som att du har den känslan lite. Det är faktiskt lite av en superkraft. Ja. Ja, man behöver inte kunna allting själv, för kan man omge sig med rätt folk, då slipper man det. Absolut, inom företagandet så är ju det den största grejen. Man ska ju inte jobba hårdast, det gäller att jobba smartast. Mm. Det är lite mitt mantra. Och att vara expert på allting själv och tro att man är det, det är efterblivet om något. För att man ska alltid lyssna på folk som har bättre koll än en annan. Vad är det för crew då? Ja, de står här bakom och ser... Det är fem hjältar som är med och härjar regelbundet. Så idag har vi med oss bara fyra utav dem. Det är Martin, det är Micke och Johan och sen Noah då. Kolla, sitter de? Titta på dem. Titta så sätter de med. Ja, precis. Jag sitter och lurar dem hela tiden. Det är lugnt. Ja, det är lugnt. Sitt där. Ni kan se ut sådär. Så de tog på sig sina bästa clownkläder och gick hit. Japp.
Upp till 100% clown. Jajamän. Ja. Nej. Så att det, nej men absolut. Det är bra folk runt omkring sig är det är viktigt. Ja, det är viktigt. Men vad är du har ju kört mycket mycket annat också. Vi har ju sett bland annat snöskoter har du åkt runt med. Ja, precis. Det där med att man vill vara bäst på allting. Det har jag liksom inte det har jag ingen ambition till. Men jag blir förbannad när jag ser att folk är så fruktansvärt duktiga på saker och jag inte ens kan hantera det. När det ser så lätt ut. Ja! Ja, det ser så himla lätt ut. Så, och så försöker man själv, och så, vad är det här för något? Ja, alltså Chris Berant, a.k.a. svenska Christer Brandt. Han är skitduktig på att åka, vad säger man, backcountry, alltså friåkning. Och så försöker jag göra det, och jag ser ut som en, då ser jag ut som en clown. Och sen... ja, då får man skämmas. Men då gäller det att nöta lite och bli bättre på saker och ting. Absolut. Men vi har faktiskt ett klipp på det här som vi ska kolla in här. Se hur gör Linus här med snöskoter. Ja, här är jag. Jag har åkt skoter, men jag har gjort fel. Sitter ni också fast? Ja, men... Nej! Great job! Inte för att jag är någon sorts mästare, men Backis leder fastkörningsligan idag. Ja. Alltså, är det någon som vill gå skoterskola så kan ni komma till mig. Jag har bra koll på det. Ja, så där kan det gå. Hur kändes det där då? Blev det kallt eller? Ja, men alltså, det är ju fruktansvärt roligt att åka skoter. Snöskoter är någonting som... Det är som att åka motard fast i skogen, så egentligen en enduro då. Och sen kan man ta sig till ställen som man absolut inte trodde man kunde ta sig till. Så att jag har bara kört 5-6 gånger och jag bara älskar det. Men nu bor vi ju på... Jag bor ju som sagt i Västerås, eller mellan Västerås och Eskilstuna. Så det är ju en jävla bit upp om man ska få någon snö. Ja, det är en resa. Ja, och hålla på och grejer. Och mina helger är fullbokade tamme jämt. Ja, du har lite bubblor va? Bubblor ja, precis. Det är det jag kallar alla mina konstiga projekt. Det är mycket projekt. Vi har faktiskt, på tal om det så har vi faktiskt lite tittarfrågor här som vi tänkte att vi skulle börja besvara. Vad det jag var rädd för. Så vi kan börja med, på tal om bubblor då. Kan man spå en bubblare för att lista ut vad nästa bubbla blir? Det där är en bra fråga. Ja, det tror jag faktiskt. Man kan kolla Google-statistik eller Google-sökningar och sånt. För det börjar ofta med att man ser någonting fräsigt. Och så tänker man så här, det där såg kul ut. Det där måste vi prova. Och det kan vara allt ifrån... Alltså jag har några bubblor som jag inte gett mig in i. Jag kan avslöja dem. Det är windsurfing. Det ser så här coolt ut. Så det måste jag ge mig in på. Kitesurfa. Ja, det är också en sån här grej som... Det har ju en kompis som har hållit på med. Ja, och han flyger ut på land och grejer. Så, så det verkar farligt. Och nu är jag ju inne i det här med skärmflyg. Ja, hur går det med det då? Ja, men vi har skrivit all teori och vi har en backglidning kvar. Men sen satt jag och kollade statistiken. Det där är skitfarligt. Jaså. Det är fruktansvärt farligt. Du menar att hänga under en vinge som en drake och flyga i luften högt upp. Kan det vara farligt? Visst tror man inte det. Nej. När man hör det så tror man inte det. Nej, man men det är det. Men det är så. Ja, för folk har inte respekt för vindar och turbulens. Så nu har jag tittat jättemycket på YouTube. Ja. Fails, parasailing, fails. Ja. Alltså, folk slår ihjäl sig. Ja. Hela som man lär sig. Jag vet vad jag inte ska göra. Fast jag vet inte hur jag ska göra heller. Ja, men det får du göra någonting som de inte har gjort helt enkelt. Ja, jag får utveckla sporten. Om de har dött så kan du inte fråga dem vad de gjorde fel. Nej, det är tur att det finns på film. Ja. Filma allt, som Macke skulle ha sagt. Eller? Precis, filma allt. Filma allt. Ja. Ja. Nej, men bubblor, det finns att utveckla kvar liksom. Det finns massor. Så du har tid över för ytterligare projekt med andra ord? Ja, och det är en viktig del. Det ska jag ta med i podden. En av våra största liksom,
drivkrafter inom podden, det är ju att få folk att kunna utveckla sina egna bubblor och hitta nya grejer och våga testa. Folk sitter hemma och bara, åh, du lever så roligt liv. Ja, men det är för att jag försöker att se allting från en positiv synvinkel. Sen är det självklart att man ska ha tid och hela den grejen. Men man måste skaffa sig lite tid också för att kunna göra det. Sätta prioriteringar där. Ja, lite. Då har jag ytterligare en fråga. För ja. Hur har du prioriterat att bygga om en multipla? Ja, det där var en lite spännande grej. Det började med ett roligt skämt som jag drog i podden. Att den fulaste serietillverkade bilen någonsin är ju Fiat Multipla. Alla kategorier. Det ser ut som en utvecklingsstörd delfin. Eller en för tjock damfot i en för tajt damsko. Ja, så att det blir den här bulan. Ja. Ja, då brukar alla förstå vad jag snackar om. Och då drog jag ett skämt bara i podden. Helt så här, från ingenstans. Och bara satt och hyllade den där i typ 10 minuter. Då fick ju våra lyssnare någon fnatt. Någon idé? Ja, och då sa de så här. Vi måste samla, vi vill se att Linus ska köra en multipla. Liksom. Vi skramlar upp pengar till en multipla. Ja, precis. Så efter ett dygn då sa jag så här. Nu får ni stänga den här jävla insamlingen. För nu orkar jag inte med igenom er. 35 000 på 24 timmar. Så det var ju bara att liksom ta tjuren vid hornen och inse att nej, men jag kommer ju behöva äga en multipla då. Ja. Så då var jag åkt och köpt den, hittade en vettig för 10 000. Och efter det så då hade vi lite pengar kvar. Så då var det fälgar, däck, chassi, skärmbreddning, riktig plåtbreddning, diffuser, svärd på sidorna. Eftersom originaltrösklarna såg ändå okej ut, för det var någon sån här edition-paket. Ja, och svärd är för att Liv ska kunna vara med också. Precis, ja, man ska svärda väl kor. För man hittar koren också. Precis. Nej, så att den börjar ta sig nu. Den skulle ha stått på Elmia redan nu, som var. Men så det inte blev. Precis, ja. Så det var ju tur, för jag hade ångest inför det där. Ja. Så men du har ju satt några bilder ju. Ja. När du sitter framför den med häftiga tröjan och ser riktigt elak ut. Det ser ju hård ut alltså. Ja, slav. Jag tittar på ryssarna. Och sen, så här, hur gör de? Och sen gör jag likadant. När ser vi multiplan i Time Attack? Ja, det var ju lite kul. För Micke, han sa ju att vi skulle få en plats. Så att, då kanske det blir 2021 då. I Unlimited hoppas jag. Det hade varit coolt. Ja. Alltså det har ju spårat ur ännu mer med planerna. Nu har ju folk bara sagt, fast ett motorbyte är ju på gång. Ja. Jag kan hjälpa er att skrapa fram en schysst motor åt det här. Så att det hade det ju varit... Ju folk, ja, men det finns ju många som lyssnar så kan saker. Ja. Och alla vill ju vara med. Precis. Ja. Men det här projektet där spårar ur lite grann. För det har tagit väldigt, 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 väldigt mycket tid. Och den ekonomiska biten har ju inte riktigt täckt upp heller. Så att, nu börjar det liksom... Det ja, precis. Lekpengarna börjar ta slut, om man säger så. Det är så mycket andra bubblor som man måste hålla igång. Liksom. Absolut. Du har ju bland annat ett klipp som vi ska kolla här alldeles strax. Med... Få tala om bubblor, ja. Få tala om när det går åt helvete, menar du? Ja, absolut. Eller vilket, jaha, du tänkte på... Ja. Ja, men det kan ju... Alltså, bubblor blir ofta i någon form av vätska ju. Ja. Ja. Kanske vatten. Ja, vilket utav dem? Det är två vattenklipp. Vilket är det vi ska se? Kanske ska se dig på en kabelpark. Ja! Där du åker. Ja, men det är ju fail-klippet. Ja, grejen var så här. Det där var ju en bubbla som jag sögs in i. Jag var ner och kollade i kabelparken i Västerås och så bara, det här såg kul ut. Och sen började jag köra en gång. Och sen körde jag två gånger. Till slut så hade jag ju köpt utrustning och jag körde wakeboard ungefär 2-3 gånger om dagen. Och sen så tittade jag på de andra grabbarna och tänkte, varför kan de göra bakåtvolter och grejer? Så typ 50 gånger jag körde, då började jag slänga bakåtvolter. Och sen alltså, satte jag den och sen så tänkte jag, det borde inte vara så svårt att göra framåtvolt. Och sen gjorde man det och sen snurra lite och sådär. Så att det här klippet är 1,5 år, då har jag inte åkt wakeboard på 2 år. Och jag tänker att det här är ju superenkelt. Jag har aldrig åkt i den här parken innan. Och ja, ni ser ju själva vad som händer. Vi ska se vad som händer. Där. Är du redo? Nu kör vi. Ingen krasch i starten. Fan, nu har du jinxat där. Hallå! Yes!
Vad hände? Det här är så lätt att jinxa dig alltså. Ja, det här var lättare än vad jag trodde att jinxa. Ja, ska vi gå igenom vad du gjorde för fel? Brädan var ju där borta. Nej, du får skämt mig. Ja, det här var dåligt. Jag tror på dig. Jag tror också på dig. Welcome everybody to the Wild Wild West. Det sker ju fast den där jävla Mattias. Jag är så trött. Jag har ingen kondis. Det här var kul. Så där, då var vi tillbaka. Det där gick inte så bra. Nej. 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 Blev det några skador? Nej. Nej, det blev det inte. Jag det gjorde var, en sån en gång lugnt. Faktiskt efter båt och då slet jag axeln i led. Ja, du vägrade ge upp. Att du ja. Vägrade inse att du hade torska fighten och du var på väg att ramla. Nej, jag släppte ju inte förrän jag var i vattnet och den rycktes loss ur handen. Men armen följde med lite längre än vad den var till. Ja, vad den kan göra. Ja, men lite så. Den kunde uppenbarligen det, men inte resten av skelettet. Grejen är att alltså, när man kör park, då är det ju en kabel som åker fram och tillbaka. Det är en sån vi har i Västerås och den här som ni såg nu, det åker man ju runt i ring. Då vågar man ju inte, alltså då måste man ta av sig brädan, simma tillbaka, skitdrygt. Medan den vi har, då är det ju liksom pickup hela tiden. Så då kan du åka och hoppa och göra sjuka tricks hela tiden. Men eftersom jag bara har kört park, för jag bara söks in i den där bubblan, så, och då skulle jag testa att åka efter båt. Mm. Och sen hade jag varit och dragit... Oh, sorry. Hur tyckte du det gick då? Ja, det gick åt skogen. Ja. För då hade jag varit och dragit mark innan. Så jag hade stora blåsor i händerna och sådär. Försökte att maxa i mark. Och sen så bara, kom ut, vi ska åka wakeboard. Ja, men jag kan följa med och filma. Liksom. Ja. Sen tvingade de in mig i vattnet. Ja, men du borde ju vara skitduktig eftersom du kör på park. Och så jag bara, men hur... Och jag har kört lite wakeboard bakom båt när jag var yngre. Liksom. Så tänkte jag, hur fan gör man nu igen för att komma upp? Liksom? Man sätter sig på hälarna och vinkar. Ja, precis. Men alltså, vi ligger ju så här, raklång. Och sen så rycks vi upp. Ja. Så jag bara... Alltså, jag var ju som en jävla bottensänke. Liksom. Och de andra bara, hör du svag i händerna? Eller då tänkte jag, nu är jag jävlar. Ja, vad hände då? Jo... Jag bromsade den här wakeboardbåten så att han bara... Och sen sa det, fjong! Sen alla valkar, det bara sprutade blod. För jag tänkte att jag vägrade ju släppa. För jag sa så här, det är bara att hålla i. Då tänkte jag, nu ska jag visa hur stark jag är. Så, båten så... Puff! Men båten vann. Ja, båten vann. Och sen så när de körde, då såg jag att de satt ju som små köttbullar. Jag bara, det är så man gör! Ja. Men, man kan ju inte vara bäst på allt. Men man måste alltid prova. Absolut. Men då tar vi ytterligare en tittarfråga då. Vad händer med Vectradoren? Den står superredo för att göra ett ytterligare 24 timmars race. Och Vectradoren, det hör man ju, det är en Vectra med Aventador-vinge, obviously. Känner lite att jag behövde ens förklara det. Men, och sen är en graffiti målad med tappad som barn på sidan och sådär. Så den är redo. Vi kommer ju, jag tror vi kommer så här, trea i våran klass med den och sjua totalt när vi kör 24 timmars. Så det var riktigt roligt. Det var ju vingen som gjorde det. Det var vingen. Ja. Och den är ju avbruten den där så att den åker och fladdrar sig. Men den är riktigt fint kolfiber så att vi såg ju tuffast ut i depån. Måste jag säga. Ja, sånt är viktigt. I alla fall när det gäller motorsport. Helt klart. Absolut. Är man inte snabbast får man snyggast. Ja. Då ska vi se. Då drar vi på nästa tittarfråga då. Du har ett rykte på att din kontorist tycker att det är märklig och dör på kontoret. Stämmer det? Alltså, det där är ju fake news. Jag vet att det florerar mycket fake news på internet just nu. Nej, men absolut. Det kan ju vara så. Ibland, jag försöker att vara ganska strikt i veckorna med vad jag äter. Men äter jag bröd, och gärna mycket bröd och liksom spårar ur sådär, då kan det vara så att magen säger att det här kändes inget bra. Och jag delar ju kontor med min kära bonusmorsa. Och hon får både höra och smaka på trenorna. Så då sitter man, oj, jag hörde den där. Ja, det är så lite äcklig jag är väl. Ja. Mm. Men jag kan dra för. Hur går vi vidare från det? Nästa fråga tycker jag. Nästa fråga då? Vad tänkte du på nu?
Då ska vi se här. Då kör vi på med, vad är den största garagetabben? Oh, ja, vet du vad jag har gjort? Det här är faktiskt det dummaste, det jag skäms mest över någonsin. Jag hade en gammal en A3, en 1,6, jättefin var den. Men jag skulle byta däck i en carport. När det var vinter så skulle jag skruva bort, för jag skulle sänka den där rackaren. Så jag skruvar bort däcken och sen ställer jag upp den. Men när det är klinkersplattor, som det brukar vara i en carport, Då glider det där mot snön när det liksom blir is. Ja. Och det var ju som sagt snö på de andra hjulen också. Så att jag står alltså, jag ser att den här originaldomkraften börjar tippa. Jag står och håller i bilen och sträcker mig efter att försöka få tag på det där jävla hjulet som jag har skruvat bort. För jag tänkte jag måste ha in någonting under så att inte allting slår sönder. Så jag står där och skriker som en jävla dåre i typ 5 minuter, jag bara, hjälp, och ingen kommer. Och jag tänkte så här, när kommer farsan hem? För det var hemma hos honom. Så det slutar med att jag släpper bilen, flyger, så jag gör en karate move, och slänger det hela däcket bakom ryggen, för jag står liksom utsträckt så här, och slänger in det bakom. Precis då smäller bilen ner och landar på fälgen. Men jag hade sån här gummidäck, alltså riktiga så här ballongdäck, så ingen skada alls. Det blev väl lite märke på fälgen liksom. Och jag var så jävla arg efteråt. Jag bara stod och skrek, för jag var så arg på mig själv, för att man kan vara så. Det här är ju inte en garagetabbe, det här är en garagesave. Ja. Ja. Ja, alltså, det var ju ingen tabbe, du räddade hela situationen. Men du ser hur fulländad jag är som person. Ja, alltså, när min enda fail är... Du kan inte ens göra ett misstag ordentligt. Nej. Nej. Du är ett bottenskrap. Jag är så sjukt dålig. Ja, det. Men jag har ju inte fler garage stories, för att jag skruvar ju aldrig. Nej. Inte någonting skruvar. Ingenting alls. Nej, men det kanske är bra. Ja. Du har inte tappat någonting på jobbet? I golvet? Glasflaskor? Nej. Nej. Du har inte gjort någon tabbe på jobbet alltså? Nej. Eller det gör man ju hela tiden. Ja. Fast det gäller ju att få det att se ut som man gör med flit. Bra där. Eller har du någon så här inside-grej? Nej, du sitter jag har ingen inside. Nej, men på jobbet. Jag försöker göra så lite som möjligt, tänkte jag säga, på jobbet. Nej. Ja, då blir det inga misstag. Gör man inga, alltså, jag ritade om min... Jag byggde om våran ICA-butik. Eller, ja, farsan är ju delägare i en ICA-butik. Ja, då ritade jag... Satt, där, kom jag ihåg. Jag ritade någonting som... Men jag såg det innan. Och inte ens det blev en fulländad fail. Men då bara, fast det här går ju inte. För då skulle jag inte ha fått in frysarna den vägen som jag hade räknat om. Så frysarna kom och de höll på att bygga upp kylväggarna. Så att, som tur kunde jag gå in och peta det där och säga, bygg inte upp den där väggen, för då går det åt helvete. Så att det löste sig. Men jag försöker att tänka, men det går inte ibland. Ibland har man otur när man tänker. Ja, det gäller ju att försöka liksom. Ja. Du tänker alltså upp till 100%? Upp till 100% rätt ska det bli. Ja. Och det, blir det 25, ja, då är det så. Men upp till 100%, det är... Ja, allt är upp till 100%. Det är skitbra. Helgardering. Då ska vi se. Här kommer vi, det här skulle vi ju egentligen kört när vi skulle ta en mindre städad kommentar. Men du har fått ytterligare en fråga här. Tvätta händerna före eller efter användning av toaborste? Alltså, det här är så bra. Det här känner jag igen. För den här tankemönstret, det här är en paradox. Mm. För att... Jaha. Alla måste ju vara med på det här. Så jag vet inte liksom om vi ska sätta någon sorts standard från och med här och nu. Liksom. Ja. För att även om du tvättar händerna innan du använder den där. Så att egentligen är det tvätta händerna både innan och efter. Då är det som fräschast. Men det spelar ingen roll om du tvättar händerna. Alltså, ja. Nej, för tänk själv, det blir ju kaos. Ja. Om du tvättar efter, ja, och så kommer nästa och ska tvätta före. Och sen tar du den. Ja. Ja, då är vi där igen. Så att, jag tror att toaborsten kan vara det vidrigaste på en hel toalett, liksom, egentligen. Ja. Fast det borde, ja. Eller, du förstår, det här är svårt. Det är nog men jag säger efter. Ja. Och ta skiten, liksom. Ja. Ja. Men en uppmaning är väl egentligen båda två, men det går ju, det håller ju inte. Ja, det är ju din. Sätter kärringar på läppen. Ja. Det är Lennarts fett av skiljer. Ja, för det som vet, ni vet. Torsk och tallrik. Ja, skete. Ja. Hade du några fler roliga frågor? Ska vi kolla här? Vad har vi för frågor? Ja,
Vi kan börja med att kolla. Du har ju redan nästan tagit det här, men vad är den största räddningen du gjort överlag? Vi har ju inte varit i garaget den här gången. Oj! Det dyraste eller den bästa liksom? Ja, det som är roligast att berätta i en sån här intervju såklart. Oj. Men ta det dyraste för enkla skull. Nej, jag kommer inte på någonting. För jag... kommer ni på någonting, grabbar? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort för tok? Nej, jag vet inte. Alltså, man gör ju bort sig hela tiden. Det gäller att inte haka upp sig på det. Och det gäller att inte låsa sig vid det. Liksom. Du får köra gåstekniken, alltså. Det bara rinner av. Ja. Ja. Water off a duck's back. Men ja. Då frågar nummer två då. Kommer du någonsin testa drifting? Grejen är så här att jag har sagt att jag aldrig skulle få för mig att göra det. För att åka och bränna så jävla mycket däck och byta däck. Alltså problemet när vi kör Time Attack och jag bara så här, ja, men vi ska ta bort däcket. Det är ett projekt för mig. Medan de andra tycker att det är piece of cake liksom. Så skulle man ha rätt team, då skulle jag absolut kunna testa drifting. Men det är inte värt att hålla på och med massa jävla däckbyten och det är däckrester överallt och det, ja. Jag gillar att titta på drifting men jag tror att det får stanna där. Men att testa det, absolut. Tycker du det är roligare när det går fort då? Jag tycker racingen är roligare. Så. Nu har jag inte testat och kört någon sån här Herjöses driftingpulka liksom. Då kanske man skulle få blodad hand. Men jag tror att jag fortfarande skulle hålla fast vid att jag inte skulle orka hålla på med liksom. Fan, tre varv på Gröndal eller GTR Motorpark. Och sen är det, vad kostar de? 500 spänn styck liksom. Det blir inte tre varv, det blir så på, ja, Gröndal, vad sätter du där? Ja, det kanske klarar på tre varv, men ska du köra liksom på Rudskogen, då är det ju en sväng, sen är de borta. Ja, och då ska du in och börja, och så ska du ha många fälgar med, och så ska du kränga det där innan. Nej, du måste ju ha fan, 10 uppsättningar liksom. Ja, det där går ju inte. Då är det bättre med att bara tanka och grejer. Ibland glömmer man ju till och med att tanka den där liksom. Ja just det, som man på King of Mantor där så kunde vi ju ja. Se... Sitter och skriker, jävla skitbil, avgå allihopa liksom. Vi hade glömt att tanka. Linus Soppatorsk Brostedt. Jajamän. Ja, där var den. Ja. Men du, på tal om att det går fort så har vi faktiskt, innan vi ska börja visa upp både hoj och bil, så har vi faktiskt ett sista klipp här. Ja. Där det går ruskigt fort. Ja, eller ska det härja på vattnet? Hade du bråttom eller? Det är helt hysteriskt. Ja, det där var galet. Över 100 knop på vattnet fick jag äntligen vara med och uppleva. Jag kör ju ribbåt till vardags tänkte jag säga. Jag hjälper, farsan har ett ribbåtsföretag i Västerås som heter Sjövänt. Så där har jag varit med och kört. Så att jag har alla de här utbildningarna för att åka snabbt på vattnet. Men jag kände att fan, jag har inte varit över. De går i 50 knop men de är godkända 50 knop i, eller 55 knop i 4 meters sjö. Så det är mer så här, klassisk militärbåt, ribbåt liksom. Men det här var ju helt... Det här var galet. Och så jävla kul. Och så farligt. Och så mycket adrenalin. Så det... Du blev inte sjösjuk då? Nej. Det var fullt ös. Jag ville hem och köpa en ny båt. Men sen insåg jag hur mycket de kostade. Så sket jag det. Ja, den bubblan sprack. Ja, det är... Jag kan inte köpa båtar. Det är svindyrt. Hålla på. Säger motorsfantastningar. Ja. Men då ska vi alltså över och se klippet här. Och sen så återkommer vi snart för att prata både bil och motorcykel. Tack. Där hade du sjukt bråttom. Alltså det,
Jag var så lycklig. Jag var så sjukt lycklig efter den där turen. Ja. Så att, jag hoppas att det blir fler turer på vatten i den hastigheten. Jag har inte gjort 100 knop. Nej. Aldrig, men jag har faktiskt haft 300 på mätaren på Sporthoj. Ja, det, är det har inte jag haft. Nej. Jag körde en KTM 1290. Ja, med tre lägen. Ja, 285, men den har ju liksom mer kåpor att gömma sig bakom. 285, sen höll jag på att flyga av. Med 265 så kopplade jag upp det på bakhjulet. Så att då gick det att gasa lite. Apropå att det är farligt med två hjul. Ja, det är ja kul. Men nu lägger vi av med det. Här har vi fyra hjul. Ja. Ja. Ska du ta och berätta lite för oss om när du tar del av det Fiesta då? Ja, som sagt, det är en Ford Fiesta. Det var en Ford Fiesta. Det var en Ford Fiesta. Ja. Den är bakljuskonverterad. Det sitter det mesta på bakaxel och sånt. Det är Ford-delar faktiskt som jag har fått till mig. Mm. Men sen sitter det en Volvo 5a i. Sist den mappades den till 800 häst. Så att det här är en sån här bråttom-maskin. Mm-hmm. Så det vrider på ganska bra faktiskt. Men vi kör på lite fegladd, så vi kör väl 700 häst ungefär. Mm. Bara. Ja, precis. Ja, och vi såg det nu när det var blött att det är inte bara bilen som är feg. Nej. Föraren är inte så jävla kaxig heller. Nej. Och Nej. Det är en grej som jag är ändå så stolt över hur jag funkar. För jag kan köra hoj som en galning. Men jag har kraschat två gånger som jag har slagit över på bakhjulet av alla år som jag har kört. Det är ju hyfsat händer på cykeln faktiskt. Ja, precis. Och jag pushar aldrig gränser så att det blir farligt. Liksom. Utan jag hela tiden flyttar fram gränsen för vad jag tycker det känns bekvämt. Mm. Så att, vilket gör att min inlärningskurva blir lite längre, men å andra sidan blir det inga stora missöden. Nej, det förstod är bra du, förstod du mitt resonemang? Ja, men jag förstår precis. Och det är lite så som det är. Jag har aldrig varit ute och kört banan när det är blött. Jag var nere i Sandvård. Och nu åkte du på slisk. Ja, precis. Ja. Slisk. Ja. Slisk på slicks. Ja, vi åkte slisk idag. Ja. Det var lite sliskigt faktiskt. Ja, det var sliskigt. Det kommer regn. Ja. Men det slutade när jag åkte ut, men det var ju fortfarande svinhalt såklart. Ja. Men det fick ju lite fart sista varvet. Ja, men jag såg ju att... Och man vill ju inte dö. Man såg, nej, precis. Man vill inte dö. Och sen nej. Såg man en galen 240 som bara gled runt. Också på slicks. Ja. Slisk. Och han körde en 12. Ja. Och de andra sitter och skriker åt mig. Bara så du vet så körde han en 12. Och han också slicks. Mm. Håll min björn, nu kör vi. Nu kör vi. Så att en 17 blev det. Men jag var... Alltså, det är en go-kart. En go-kart på steroider. Ja. Exakt det är det. Så att jag vill inte skrota den här. Fyra hjul varje hörn. Som pappa Peder sa en gång för länge sedan. Ja, exakt så. Är det exakt fyra hjul varje hörn? Ja, nej, det är det ju inte. Ett just det. Ha, you got me. Ja, det fick du. Men i övrigt sitter en MPG-låda från Sällholm. Ja. Och ställbara krängningshämmare. Ja, precis. Ja. Jag tror att själva chassit och det är byggt för att... Var det inte byggt för rallycross från början? Rallycross från början. Ja. Själva kittet är det. Men den byggdes för 6 timmars. Ja. Så det är två stora tankar och det. Så en är bortkopplad. Jag tror att Marcus Felke eller någon som höll på och grejer lite. Mm. Men det är det. Det här är det nya projektet. Ja, precis. Ska vi gå bort och titta på det som jag egentligen brinner för? Ja, men precis så är det ju. Vi går bort hit. Den här är ju också svart då, efterbilen. Som ni ser, det går ju liksom i samma stuk då. Ja. Och det återspeglar ni själv. Precis. Ja. Och eftersom jag varit lite av en profil inom det här med supermotard och grejer, så känner jag lite press på mig att jag måste ha snygga grejer. Ja, men det är väl helt riktigt. Ja. Så att, då får jag tvungen att uppdatera. Jag älskade min... Det här är en KTM 500 från 2018. Jag älskade min 2014. Mm. Men det var ju en 2014. Ja. Vilket gjorde att KTM-folket sa att behöver du inte en nyare hoj? Så, ja, kan jag inte hålla på. Nej, precis. Så, att, så det här är den här 2018 då. Och det är en jättefin hoj. Men jag tycker den andra kändes lite rejälare. De har gjort dem väldigt slimmade. Superenkla och grejer med. Men ja, det är skitroligt. Ja. Så det man har gjort då, det är egentligen en enduro. Den kommer ju med endurohjul och sådär. Så då byter man till 17 tummare både fram och bak. Styva på dämpningen både fram och bak. Nu har inte jag byggt om det. Man kan bygga riktig supermotardämpning. Då blir det stumfri. Ja, då måste du byta ventiler, fjädrar och hela skiten. Ja, jajamän. Men det är alltså, det är standard endurofjädring på. Du har inte bytt fjädrar heller. Du har bara gått på kompressionen. Ja,
Jajamän. Oh, det var sneaky. Ja. Ja. Men ja, vi ska göra det. Men sen ja. Varje säsong så har ju... Jo, och du vet ju att standardfjädring är gjord för 75 kilo. 75 kilo, ja. Ja. Mm. Men du ser ju inte att väga 75 ungefär. 75, 96, samma ja. Sak. Ja, det är samma sak. Nej, men så det ska vi väl göra. Men jag håller bra tempo på banan med de som håller på och kör motard. Mm. Även håller på och småtävlar. Så att ja. Man gör inte bort sig det heller. Men det här är en leksak. Liksom. Det, ja, men det är det. Det där är konstant lekstuga. Och som då när jag körde ju sporthöj på den tiden Supermotorn kom. Mm. Och det är ju så att det där går ju inte att göra annat än att leka med. Nej, det finns ju inte en chans att köra på något annat sätt. Nej, och jag skulle... Cykeln alltså, sporthoj, klarar inte det. Marginalerna är så fruktansvärt små. Ja, man ska inte åka sporthoj. Nej. För att det är skitkul. Ja. Så det var ju lite det som var tanken bakom Super Retard. Hur kan vi rädda att inte alla 21-åringar kör ihjäl sig ja. På sporthoj? Jo, men vi kan visa att det här är fruktansvärt roligt. Och då glider man runt på bakhjulet in i stan i 30 och skrapar bakskärm. Mm. Och använd en full busshållplats. Ja, precis. Ja. En full busshållplats, det är ju inte en busshållplats, det är en läktare. Ja, det är det. Så det är, alla Exakt. Blir glada när Exakt man kommer på bakhjulet. Liksom. Ja. Men sen hatar de oss också. Ja. Så det finns ju folk som inte kan hantera det. Sorry. Men den delen av Super Retards ligger bakom dig. Nu har du vuxit upp. Jag har faktiskt vuxit upp. Ja, det är precis det. Du blir ju äldre allihopa. Ja. Och nästan till och med förståndiga. Nej, det ska vi inte ta i alls. På tal om att du har vuxit upp så ja. Har vi faktiskt sista tittarfrågan här. Oj! Sista tittarfrågan kommer nämligen från Linus mamma som undrar Nej, om Linus har ätit ordentligt idag. Hon tyckte att jag var arg eller någonting. Nej, du, jag har ätit bra idag. Nej, det har jag inte. Jag har suttit och ätit godis och grejat. Och hon vet hur jag funkar. Alla vet hur jag funkar om jag inte får tillräckligt med mat. Men det har funkat, för när man kör bil då blir man glad av det. Men annars måste man hålla strikta kostrutin. Alltid hungrig är jag. Vad bra, morsan. Morsan, det är lugnt, jag har ätit. Bra med påminnelse där. Ja. Men hörni, vi får tacka så hjärtligt för dagens sändning. Och tack så hemskt mycket, Linus, för att du tog dig tid att komma förbi på studion. Ja, tack för att jag fick komma. Vi måste ju hälsa också till alla andra tillsammans. Kan vi förändra samhället? Hej då!